是什么？
Thank you.
Ja i shore no up. Shore me... Så jag kommer nog upp och då är blick okay. Har 36 så jag kör lite vidare och oj Brunnslandsåsen. Ja. Ja, så vi kör vänstra. Ja, det är väg. På höjre sida, okej, det är väg. Ja, ett ögonblick. Ja. Oh, okej, okay. Jag måste köra... Okej, okay. Köra ned, riktigt, och upp igen. Ett ögonblick. Oh, ja, jag ser läkeplats på här sidan. Så jag ska till vänster upp. Ja, ett ögonblick. Din hus är nummer 19. Oh ja, okej. Okay. Så icke 19, men det är för nummer 19. Riktigt. Ja, ett ögonblick. Bilder. Nej. Jag tror jag din hus är ett ögonblick. Ja, ingen nummer och detta hus är utan maling, riktigt? Ja, föran är lite maling och andra sidan icke maling. Okej, så din är vänstra. Ja, ett ögonblick. Jag må... ett ögonblick. Jag måste köra lite... Så... Ja, ett ögonblick. För det är... Ja, ett ögonblick. Ett ögonblick. Ja. Ett ögonblick. Ja, jag är cykel. Ett ögonblick. Jag bara må parkera min bil. Ett ögonblick.